second set. Antagligen är det väl någon som kanske kommer ner med den. Men nu kommer den i alla fall. Så ska du kunna öppna den när den liksom har landat. Mm. Det är bara något där inne. Hej. Hedvig Eleonora School. Hedvig Eleonora School. Hedvig Eleonora School. My brother's school. Here's the floor I was supposed to go. Locked. That's it.